Det var rätt bra. Ja, det här hade jag inte velat ha i kajak heller. Sådana här jobbiga vågor från alla håll och svall. Och... Det känns ju som helt rätt, även om de vet det. Men nu var ju detta fel ställe. Ja. Ja, amatörer. Ja, jag skulle bara klättra upp det, så tror jag en stor raspagge det brukar vara. Vad var det då? Den var ju synlig, va? Ja, jag vet inte. Vänta, håll den då. Så? Geocacher gömma. Läs detta, grattis, du hittade den. Men fotojockey är ju någon sån här uråldrig snubbe. Han är inte aktiv längre. Han är inte det? Nej, det är någon som var... Då kan vi ju fråga om vi ska aktiva, jag vet inte det. Om vad vi ska göra, vet inte det. Nej, jag tror inte personen svarar på mig. Alltså, är det så illa? Ja, ta du och logga. Ja. Ja, men till god vinne så. Man kan torka det här bara på men det är bättre än det. Ja, den här är ju uråldrig. Blaufisch. Ja, är det för datum idag då? 20 eller? Ja, borde vara.